Direktivet om tvångsförsvenskning i skolan är ju välkänt, men hur många har läst själva direktivet? Skolan stod under kyrkan på denna tid, så det var biskopen i Härnösand, biskop Landgren, som gav direktivet om tvångsförsvenskning år 1879. Jag läser nu här i nyaste Härnösandsposten från den 1 augusti 1879 som refererar till denna föreskrift om tvångsförsvenskning. Folkundervisning och språkförhållanden bland Sveriges lappar och finnar. Vi meddelar idag senare avdelningen av biskop Landgrens i detta ämne avgivna promemoria. B. Om svenska språkets spridande i finnsocknarna. Då den finsktalande befolkningen har både sin kyrkliga och borgerliga lagstiftning gemensam med svenskarna och bägge folkstammarna hava riksdagar, landsting och andra sammankomster gemensamma och folket i övrigt oavlåtligen kommer i beröring med svensktalande ämbetsmän och affärsmän, så tränger sig behovet av svensk språkkunskap på den mera framstående delen av den finska befolkningen, som icke sällan måste sända sina söner och döttrar till det svenska området för att som tjänare lära tala detta landets språk. Istället för att befolkningen skulle sträva till detta mål har den sällsamt nog i Gällivare socken gått en alldeles motsatt riktning. Icke blott den gamla skogslappsbefolkningen som allmänt övergått till nybyggarliv i socknens nedre del och efter Råneådalen har utbytt sitt lappska modersmål, utan även den svenska nybyggarbefolkningen som bor längs den nya landsvägen från och med byn Skröven, 7 mil från kyrkan, allten till kyrkostaden, och som ännu till största delen talar och läser svenska, nyttjar i vardagslag finska till samtalsspråk, så att inom icke avlägsen tid vårt modersmål även i denna trakt kan bliva förgätet. Om några allvarliga åtgärder ej vidtagas. Man har fått i huvudet att finskan flyter så lätt och är vida bekvämare till samtalsspråk än svenska. Förunderligt nog att under de 700 år som svenskar varit grannar med finnarna i Österbotten och längst utför finska kusten, dessa aldrig tillförne gjort en sådan upptäckt, utan städsle behållit sitt fädernespråk, ehuru det legat i byalag med finnarna. Att barnungar tycka om finska för dess veka och barnsliga uttal, som ej behöver något tungans gymnastik, sådant är ej underligt. Men visst må vara förvånas att svenska män kunna bortlägga ärans och hjältarnas språk som rör sig så ädelt och manligt. Sjön är som malmen dess klang, säker som solen dess gång. Man har velat skylla prästerskapet för att ha befrämjat finskans utbredande, medan deras egna söner någon gång ej kunnat ett ord svenska då det skolat intagas i läroverken. Men då detta prästerskap städse visat ett fosterlängt sinneslag, så har sådant skett endast genom förbeseende av frågans sociala vikt. Den läppviga finskan har på senare tid liksom en epidemi slagit under sig större delen av Gällivare, och medan finskan är hur dålig talas av nybyggarna längs Gällivare gränsen i Jokkmokk, så tog hon även så småningom vilja insmyga dit och lägga sig som en polarnatt mellan invånarna flerstädes och Sveriges övriga folk.